Välkomna till den 15:e fantastiskt nog visfestivalen i Västervik. Nu ska jag skaffa mig en bro och sälja vad jag har kvar. Men jag jobbar ju för att det ska fortsätta, och om det visar sig att jag hittar någon som är intresserad att ta över min roll, som inte ska vara den jag har idag, som har koll på allting. Han kan du ge bort ett blad i. Vill du dela med oss? Har du två, Leif? Nej, ett. Har ni bladet? Jag som delar ut en jävla massa blad. Den som inte har blad vänder sig till någon som har blad. Jag accepterar att socheferna säger emot mig, och därför är det helt okej att du har sagt emot mig nu. Så, ni hörde, 13:30. Kanske flera personer, men en som har känslan för att sätta artister som passar i sammanhanget. Och en som kan ta hand om ekonomin så att den fungerar. Det är de två viktiga bitarna. Bilar på vingarnas par. Hjälm mot havsytan ner. Naturligtvis ska man försöka förankra så mycket som möjligt i Västervik, alltså med medarbetare, och köpa tjänsterna i Västervik och så vidare. Men alltså de två viktiga funktionerna, artistprogrammet och ekonomin, det måste jag hitta lösning på.